Hej Erik! Hej! Är det du som är Erik? Titta, äter du vindruvor? Vindruvor, vad gott! Åh, titta, där är mamma! Hej! Sitter Erik och äter vindruvor. Kan du säga hej mommo? Hej mommo. Hej farfar. Hej tjejer. Och en gång till. Hej farfar. Hej farfar. Hej tjejer. Hej mommo. Hej mommo. Ja, mommo är lättare. Vad trädet jag klippte ner.